Väldigt surrealistiskt och uttrycksfullt. Tack, fröken. Tror jag. Sune. Sune. Det är din tur att gigga. Festligt. Grått passar hur jag känner mig just nu. Jag är orolig för Gina. Vem är Gina? En italiensk tjej som jag brevväxlat med på sistone. Hon har inte svarat på mitt sista brev. I Italien kan ju allt möjligt jobbigt hända. Min breven är en kille som heter Slobovnik. Ibland fattar jag inte riktigt vad han skriver. Men jag tror att det betyder att han är förlovad med den här havrekärven. Man kanske gör så där. Jag skrev du till henne senast? I torsdags. Jo, och 22 gånger i fredags. Har du skickat 23 brev till henne? Hon har väl helt enkelt gömt sig? Nej, det är något som är fel. Jag är säker. Måste ta pennan. Många brev jag måste skriva till min vän Sune. Han är orolig. Har alla fått tillåtelse att följa med på helgens skidresa? Ja, fröken. Vi åker tidigt. Bussen går 7. Det är en lång resa. Ta med er varma kläder. Och klä nyper för näsan ifall Herman blir åksjuk igen. Som förra gången. Jag tror jag är okej nu. Jag är bra nu. Man skulle verkligen önska att alla föräldrar vore lika engagerade i sina barns säkerhet som ni. Jo, så att du vet att min grabb ska ju upp i den här på ett berg, så att det måste ju vara trafikduglig. Jaha, så här har vi motorn. En propeller? Är den för att kunna flyga i en nödsituation? Nej, det är ingen propeller det där, det är ju motorfläkten ju. Ah, tänk vad de hittar på. Ja, det är nya tider nu. Den här bussen har till och med GPS. Min yngsta hade det en gång. Vi fick bränna hans kallingar. Alltså, nej, det är sån här satellitnavigering, vet du. Man knappar in vart man ska i färddatorn och så guidar den hela vägen fram. Är det inte någonting som luktar olja här? Ja, vänta så ska vi kolla det då. Jo, jag tror att den måste komma ifrån... Vad händer om man trycker på den här? Alla fastnar där! Stackars karl, vilken hemsk olycka. Inte nog med att han skadade händerna så han inte kan köra. Han blev av med skägget också. De hittar polisongerna 20 meter bort. Så förskräckligt. Vilken tur att våra karar var där. Kära Gina, det är jag igen. En annan sak jag tror vi har gemensamt är... Jag skulle verkligen hata att hitta ett avskuret finger på min smörgås. Skulle inte du det? Eller har jag redan frågat dig i brev 23, 24 eller 25? Åker du med ungarna eller vill du ha skjuts? Kunde vara kul att åka med ungarna. Nej, nej! Visst ja. Sofie och jag åker med er. Hej då! Blir Herman alltid åksjuk? Ja, tänk dig en aktiv vulkan på två ben. Tänk nu på att du inte har något lokalsinne alls. Använd satellitgrejen. Och var den visar så följ den. Tänk om du visar... Följ den. Ja, visst. Varför ska pappa köra bussen? Var det inte den här helgen han skulle sitta hemma och äta sån där äcklig ost? Om ingen hoppat in som chaufför hade ni inte kunnat åka. Så pappa anmälde sig. Man ska alltid göra det rätta, även om det innebär besvär för en själv. Osten kan han äta nästa gång jag åker bort. Sätt på kanal 2, är det snäll. Tillbaka igen. Kan du passa Håkan och Per i helgen? Per och Håkan. Ah!
grillsås. Shh, shh. Du skrämmer gamarna. Jag skulle gärna passa de små busfröna, men jag lovar hjälpa Rudolf. Tja, Anna tog väl inte livet av dem förra gången. Men hela helgen? Jag får väl betalt, va? Ja, så länge huset står kvar när vi kommer hem igen. Hur då kvar? Det ska finnas två unga vid liv när vi kommer hem. Det vill säga Håkan och Per. Inga utslagna rutor. Eller tänder. Och jag vill inte behöva leta upp en låsmed, en veterinär och en skärbrännare på en söndag, som förra gången. Men gud, vilka krav man har då. Jag har matat in adressen till hotellet, så följ bara datorns anvisningar. Men tänk om någonting blir fel då? Följ bara anvisningarna. Ja visst, älskling. Majvor. Säg bara till om du behöver hjälp. Han behöver ingen hjälp. Jag är ju här. Och motorn har fått en duvning. Tanken är full. Luft i däcken och jag har kollat spolarvätskan. Det är ingen risk att den läcker, för den är slut. Tack snälla för att jag fick följa med. Tack, åh tack. Det var så lite, Stella. Jag vet det, men det är så skönt att komma iväg lite. Är jag söt? Här är skidorna. Är jag snygg? Ärligt? Här är pjäxorna. Kommer det vara många snygga karar där? Det vet jag inte. Vad är det här? Ett äktenskapsförord. Jag är ute för allt. Vad tror du? Det måste väl finnas en kyrka där i byn, va? Jag ser ut som en idiot. Åker vi snart? Du åker så fort bussen är full. Jag skulle gärna lyssna på dig när du spyr. Men jag ska faktiskt åka bil med mamma. Det har kommit! Hon har skrivit! Jag har fått brev från Jaina! Oj, bara ett brev? Vad skriver hon? Jag vet inte, jag har inte öppnat den. Jag ska läsa det på bussen, sen kan vi prata om Jaina under hela resan. Ha, det är så kul. Jag är så lycklig! Det här kommer bli en toppendag. Det ska bli så kul att åka skidor! Vad var det där för löjliga brädlappar? Mina nya carvings är supersnabba. Jag väntar tills vi är ute på vägen. Eller tills vi kommit ut från parkeringen. Eller när motorn startat. Ja, men öppna nu. Tycker du? Vad står det då? Kära Sune. Wow, vilken bra början. Jag vill bara säga, skriv aldrig mer till mig igen. Det finns massor av tjejer i Italien. Någon kanske kan gilla dig. Men Jaina gillar mig. Hon är nog illa ute. Hennes pappa är nog emot vår kärlek. Skriva så här. Jag vill bara säga, skriv aldrig mer till mig igen. Han kommer aldrig tro mig. Vänta bara. Det här är ett rop på hjälp. Det låter mer som ett rop om att du ska sluta skriva. Nej, hon är i en verklig knipa. Den stackars flickan är i nöd. Jag måste hjälpa henne. Man ska alltid göra det rätta, även om det innebär besvär för en själv. Jag måste åka dit nu. Vi ska ju åka skidor nu. Jag är inte så säker på det. Hör du, Rudolf? Kolla här. Vad kan vara mera rätt? Eller mera besvärligt än att tvinga hela klassen att åka till Italien för att rädda en tjej i fara. Ta vänster, cirka en kilometer på Öresundsvägen. Jag som hade tänkt att ta till höger här. Det är just därför vi har den här manicken, så vi slipper göra såna dumma misstag. Jag kommer, Jaina. Om de så mycket som rört ett hårstrå på hennes överläpp. Var är de? Har de stannat till kanske? Ragnar var väl hungrig och måste köpa en varmkorv. Hoppas han kan äta och navigera samtidigt. Han kan äta och sova samtidigt. I alla fall, de har ju GPS. Det går nog bra. Åh, jag hoppas det är mycket snö i backarna. Och många snygga karar. Har du någonsin varit i... Det närmaste jag har kommit var en hundvalp som brukade sova i min säng. Okej, lyssna noga. Om ni två ställer till något i helgen så blir det jag som får fan för det. Alltså, regel nummer ett. Låt bli.
Regel nummer 2. För att jag säger det. Regel nummer 3. För annars. Vet du vad? Jag har min spypåse, åkpiller, min isblåsa. Men jag mår okej. Jag kanske har växt ifrån det. Jag kanske kan åka buss trots allt. Jag kanske kan åka båt också. Jag kanske kan åka jorden runt utan att bli det allra minsta. Var det Yvonne och Karin? Du vet hur kvinnfolk är. De var väl tvungna att stanna till för att måla tånaglarna eller något. Öka. Vänta lite nu. Vi borde ju vara uppe i bergen nu. Hur länge har vi åkt egentligen? 7 timmar. Då är vi på fel väg. Din pappa har kört vilse. Inte alls. Vi ska till Italien. Men allvarligt, vad är det för skillnad på att köra vilse och åka till Italien? Mamma säger att man alltid ska göra det rätta. Gina är i trubbel. Jag programmerade om den där datorn så vi åker till henne. Vi kan väl inte åka till Italien? Det är ju knäppare än att förlova sig med havre. Herman, någonstans i det stora landet Italien är en flicka i fara. Trampa ditt rovo. Pappa, jag kan inte. Jag var ju kär i Sune. Du är inte bara kär. Du stampade vino drovo. Han aldrig trodde det var jag som skrev det brevet. Trampa ditt rovo. Gina, jag har kommit. Jag har kommit för att rädda dig. Min hjälte. Tar vi med och bagnato. Nu får jag trampa vino drovo. Du gillar ju spaghetti och du slipper åka skidor. När allt det här har gått fel och vi sitter inspärrade på livstid för kidnappning och vi måste gräva en tunnel för att kunna fly, då använder vi din matsked. Ha! Aha! Vad håller ni på med? Läxorna. På en lördag? Utan att mamma skriker på er. Mig lurar ni inte. Jag vet nog vad ni gör. Multiplikation. Ni sitter bara där och låtsas vara snälla. Säger ni något annat så fort jag går. Men mig lurar ni inte era små kräk. Jag ska nog sätta dit er. Jag lovar. Vänta bara. Det där blir nog 7/8. Aha! Ha! Skit också. Jag stiger upp i min dubbelsäng, tömmer värmeflaskan och stoppar 2 skivor bröd i rosten. Som har plats för 4 skivor. Och enda sättet för mig att få en kar på besök är väl att ringa en tv-reparatör. Men du kanske kör på någon i backen som hjälper upp ifall han inte är för skadad. Ja visst! Självklart. Karin, stanna vid nästa bensinmack. Kommer de inte att fatta att vi är på väg åt fel håll när vi åker över bron? Nej, pappa har absolut inget lokalsinne. Hur säger man på italienska? Kliv ur gondolen och släpp din dotter fri. Alltså, en del föräldrar skickar med vad som helst i massor. Avsmalnande väg 1 kilometer. Ska vi betala vägtull? Man kan ju tro att vi lämnar landet. Släng åt dem en slant. Så, käften och snyggt. Ibland undrar man vad man betalar skatt för. Det verkar vara väldigt poppis med tyska restauranger här omkring. Ja, verkligen. Det verkar inte finnas några andra restauranger överhuvudtaget. Tyska expediter, tyska skyltar, tyska pengar. Om jag inte var så smart så hade jag trott att vi var i Tyskland. Yeah. Det till och med luktar som i Tyskland. Inte som kritik mot din genomtänkta plan, men tror du inte att allas föräldrar kommer att gå i taket? Inte när de får höra att det är för en ädel sak. Allesammans.
Jag vet att ni är oroliga över att era kära små barn inte har kommit fram ännu. Men det är okej. De är flera hundra mil bort och hjälper någon i Italien. Och jag som var så orolig. Här i Italien, där bygger de ju bra skotrar. Kyxaxen fattas. Jag visste att de höll på med någonting. Aha! En slang från vattenkranen och in i mitt rum. Och Håkan och Per är där inne. Nu har jag dem, tagna på bar gärning. Aha! Hej Anna! Vi har köpt rosor för våra godispengar. Som tack för att du passar oss. Du Per, gå och stäng av vattnet och lägg Annas tvätt i torktumlaren. Hon har suttit där bra länge nu. Stella, är allt okej? Jag är snart klar. Halkade du på tvålen? Nej då, jag har varit med om en skidolycka. Men vi har ju inte ens åkt än. Det är snabbtorkande lim med pappershanddukar och gammalt glasspapper och sånt. Så här dags imorgon kommer foten att vara fullklottrad med nummer till snygga killar. Det måste vara rakt. Flytta på dig. Vi börjar närma oss. Har du någon plan? Tja, om hon är lång och smal så kanske jag kan smuggla ut den ur landet i ett skidfodral. Välkommen till friheten. Är allt okej? Bättre än okej. Jag var hos dig. Lång och smal. Tänk om hon är tjock. Då kanske du har tur om hon får plats i bussen. Storslaget, va, Ragnar? Ta vänster, cirka en kilometer. Man får ingen riktig bild av det här landets magnifika storslagenhet när man sitter hemma. Vi är sena. Det måste vara den där timmen vi satt och rapa efter all den där tyska maten. Kolla här, vi ska betala igen. Rena rama utpressningen. Här har du, hörde du. Kom ihåg att när vi kommer in så vill jag att ni tre ska vara så fula som möjligt. Lyssna här, det har töat i flera dagar. Det finns ingen snö, backen är stängd. Åh nej, och vi som har åkt så långt. Med henne. Har jag gjort det här helt i onödan? Min fot svettas som en gris och kliar. Ingen vill ha en kvinna med stort svettigt svullet ben. Kan hon sitta fram när vi åker hem? Eller på taket? Ungarna kommer bli så besvikna. Var är bussen? Det var mycket längre än vad jag trodde. Men det är ju massor med snö. Slutmål 500 meter. Vad är det de giddrar om i lokalradion här? Hur ser det ut? Gladare än du kommer vara när din pappa får reda på vad vi är. Välkomna till slutmålet. För ny resa, var god ange nya koordinater. Nej, nej men, vad är hotellet? För ny resa, jag har ju kört precis som du har velat. Det är ju vilsan nu, din grapp. Lugna ner dig nu, Rudolf. Dumburken har visst fått kortslutning. Pappa, du säger ju alltid att man ska göra det rätta. Ja, visst, man ska alltid göra det rätta. Kom igen nu, din gamla skrot. Var är vi? Vi är i Italien. Vadå, sa du? Stanna! Det kliar i bandagen. Om jag hör ett ord till ifrån dig så får du sitta i bakluckan resten av vägen. Är inte taket bättre? Jag trodde hon var i fara, så nu är vi här för att hjälpa henne. I Italien? Ja. Där italienarna bor. Vet ni vad vi borde ta och fundera på? Vad kan vi köpa här i Italien som vi kan sälja till dubbla priset hemma? Jag måste gå och rädda henne! Nu stannar här, för nu ska jag försöka förklara. För hennes familj var en busslast utlänningar och Ragnar gör här mitt i ingenstans. Lilla Gina, glömma nu inte att skriva alla dina vänner att ha en ny adress i. Pappa, jag sa att den var gamla hus i och alla pasta vi åt där. Ja, men vårt gamla hus är bara diffallfärdigt, kaputti.
Hoppas bara det inte är för sent. För att förtjäna det här? De... Alltså de har... Egentligen har... Har de ju faktiskt inte gjort någonting. Okej... Du kan behålla barnvaktspengarna då. Hur mår hon? Vad sa hon? Det var ingen hemma. Jag har en breven i Spanien också. Är vi redan framme? Åker så fort bussen är full. Jag skulle gärna lyssna på dig när du spyr. Men jag ska faktiskt åka bil med mamma. Det har kommit! Hon har skrivit! Jag har fått brev från Jaina! Oj, bara ett brev? Vad skriver hon? Jag vet inte, jag har inte öppnat den. Jag ska läsa det på bussen, sen kan vi prata om Jaina under hela resan. Ha, det är så kul. Jag är så lycklig. Det här kommer bli en toppendag. Det ska bli så kul att åka skidor. Vad var det där för löjliga brädlappar? Mina nya carvings är supersnabba. Jag väntar tills vi är ute på vägen. Eller tills vi kommit ut från parkeringen. Eller när motorn startat. Ja, men öppna nu. Tycker du? Vad står det då? Kära Sune, wow, vilken bra början. Jag vill bara säga, skriv aldrig mer till mig igen. Det finns massor av tjejer i Italien. Någon kanske kan gilla dig. Men Jaina gillar mig. Hon är nog illa ute. Hennes pappa är nog emot vår kärlek. Skriv så här. Jag vill bara säga, skriv aldrig mer till mig igen. Han kommer aldrig tro mig. Vänta bara. Det här är ett rop på hjälp. Det låter mer som ett rop om att du ska sluta skriva. Nej, hon är i en verklig knipa. Den stackars flickan är i nöd. Jag måste hjälpa henne. Man ska alltid göra det rätta, även om det innebär besvär för en själv. Jag måste åka dit nu. Vi ska ju åka skidor nu. Jag är inte så säker på det. Hör du, Rudolf? Kolla här! Vad kan vara mera rätt eller mera besvärligt än att tvinga hela klassen att åka till Italien för att rädda en tjej i fara? Ta vänster, cirka en kilometer på Öresundsvägen. Jag som hade tänkt att ta till höger här. Det är just därför vi har den här manicken, så vi slipper göra såna dumma misstag. Jag kommer, Jaina. Om de så mycket som rört ett hårstrå på hennes överläpp. Var är de? Har de stannat till kanske? Ragnar var väl hungrig och måste köpa en varmkorv. Hoppas han kan äta och navigera samtidigt. Han kan äta och sova samtidigt. I alla fall, de har ju GPS. Det går nog bra. Åh, jag hoppas det är mycket snö i backarna. Och många snygga karar. Har du någonsin varit i... Det närmaste jag har kommit var en hundvalp som brukade sova i min säng. Okej, lyssna noga. Om ni två ställer till något i helgen så blir det jag som får fan för det. Alltså, regel nummer 1, låt bli. Regel nummer 2, för att jag säger det. Regel nummer 3, för annars. Vet du vad? Jag har min spypåse, åkpiller, min isblåsa. Men jag mår okej. Jag kanske har växt ifrån det. Jag kanske kan åka buss trots allt. Jag kanske kan åka båt också. Jag kanske kan åka jorden runt utan att bli det allra minsta. Var det Yvonne och Karin? Du vet hur kvinnfolk är. De var väl tvungna att stanna till för att måla tånaglarna eller något.
Öka. Vänta lite nu. Vi borde ju vara uppe i bergen nu. Hur länge har vi åkt egentligen? 7 timmar. Då är vi på fel väg. Din pappa har kört vilse. Inte alls. Vi ska till Italien. Men allvarligt, vad är det för skillnad på att köra vilse och åka till Italien? Mamma säger att man alltid ska göra det rätta. Gina är i trubbel. Jag programmerade om den där datorn så vi åker till henne. Vi kan väl inte åka till Italien? Det är ju knäppare än att förlova sig med havre. Herman, någonstans i det stora landet Italien är en flicka i fara. Trampa ditt rovo. Pappa, jag kan inte. Jag var ju kär i Sune. Du är inte bara kär. Du stampade vino drovo. Han aldrig trodde det var jag som skrev det brevet. Trampa ditt rovo. Gina, jag har kommit. Jag har kommit för att rädda dig. Min hjälte. Tar vi med och bagnato. Nu får jag trampa ditt vino drovo. Du gillar ju spaghetti och du slipper åka skidor. När allt det här har gått fel och vi sitter inspärrade på livstid för kidnappning och vi måste gräva en tunnel för att kunna fly, då använder vi din matsked. Ha! Aha! Vad håller ni på med? Läxorna. På en lördag? Utan att mamma skriker på er. Mig lurar ni inte. Jag vet nog vad ni gör. Multiplikation. Ni sitter bara där och låtsas vara snälla. Säger ni något annat så fort jag går. Men mejluren är inte era små kräk. Jag ska nog sätta dit er. Jag lovar. Vänta bara. Det där blir nog 7/8. Aha! Ha! Skit också. Jag stiger upp i min dubbelsäng, tömmer värmeflaskan och stoppar 2 skivor bröd i rosten. Som har plats för 4 skivor. Och enda sättet för mig att få en kar på besök är väl att ringa en tv-reparatör. Men du kanske kör på någon i backen som hjälper upp ifall han inte är för skadad. Ja visst! Självklart! Karin, stanna vid nästa bensinmack. Kommer de inte att fatta att vi är på väg åt fel håll när vi åker över bron? Nej, pappa har absolut inget lokalsinne. Hur säger man på italienska? Kliv ur gondolen och släpp din dotter fri. Alltså, en del föräldrar skickar med vad som helst i massor. Avsmalande väg 1 kilometer. Ska vi betala vägtull? Man kan ju tro att vi lämnar landet. Släng åt dem en slant. Så, köpen är slut. Ibland undrar man vad man betalar skatt för. Det verkar vara väldigt poppis med tyska restauranger här omkring. Ja, verkligen. Det verkar inte finnas några andra restauranger överhuvudtaget. Tyska expediter, tyska skyltar, tyska pengar. Om jag inte var så smart så hade jag trott att vi var i Tyskland. Yeah. Det till och med luktar som i Tyskland. Inte som kritik mot din genomtänkta plan, men tror du inte att allas föräldrar kommer att gå i taket? Inte när de får höra att det är för en ädel sak. Allesammans! Jag vet att ni är oroliga över att era kära små barn inte har kommit fram ännu. Men det är okej. De är flera 100 mil bort och hjälper någon i Italien. Och jag som var så orolig. Här i Italien, där bygger de ju bra skotrar. Kyxaxen fattas. Jag visste att de höll på med någonting. Aha! En slang från vattenkranen och in i mitt rum. Och Håkan och Per är där inne. Nu har jag dem! Tagna på bar gärning. Aha! Hej Anna! Vi har köpt rosor för våra godispengar.
som tack för att du passar oss. Du Per, gå och stäng av vattnet och lägg Annas tvätt i torktumlaren. Hon har suttit där bra länge nu. Stella, är allt okej? Jag är snart klar. Halkade du på tvålen? Nej då, jag har varit med om en skidolycka. Men vi har ju inte ens åkt än. Det är snabbtorkande lim med pappershanddukar och gammalt glasspapper och sånt. Så här dags imorgon kommer foten att vara fullklottrad med nummer till snygga killar. Det måste vara rakt. Flytta på dig. Vi börjar närma oss. Har du någon plan? Tja, om hon är lång och smal så kanske jag kan smuggla ut den ur landet i ett skidfodral. Välkommen till friheten. Är allt okej? Bättre än okej. Jag var hos dig. Lång och smal. Tänk om hon är tjock. Då kanske du har tur om hon får plats i bussen. Storslaget, va, Ragnar? Ta vänster, cirka en kilometer. Man får ingen riktig bild av det här landets magnifika storslagenhet när man sitter hemma. Det blir sena. Måste... Väldigt surrealistiskt och uttrycksfullt. Tack, fröken. Tror jag. Sune. Sune. Det är din tur att gigga. Festligt. Grått passar hur jag känner mig just nu. Jag är orolig för Gina. Vem är Gina? En italiensk tjej som jag brevväxlat med på sistone. Hon har inte svarat på mitt sista brev. I Italien kan ju allt möjligt jobbigt hända. Min breven är en kille som heter Slobovnik. Ibland fattar jag inte riktigt vad han skriver. Men jag tror att det betyder att han är förlovad med den här havrekärven. Man kanske gör så där. När skrev du till henne senast? I torsdags. Jo, och 22 gånger i fredags. Har du skickat 23 brev till henne? Hon har väl helt enkelt gömt sig? Nej, det är något som är fel. Jag är säker. Måste ta pennan. Många brev jag måste skriva till min vän Sune. Han är orolig. Har alla fått tillåtelse att följa med på helgens skidresa? Ja, fröken. Vi åker tidigt. Bussen går 7. Det är en lång resa. Ta med er varma kläder. Och klä nyper för näsan ifall Herman blir åksjuk igen. Som förra gången. Jag tror jag är okej nu. Jag är bra nu. Man skulle verkligen önska att alla föräldrar vore lika engagerade i sina barns säkerhet som ni. Jo, så att du vet att min grabb ska ju upp i den här på ett berg, så att det måste ju vara trafikduglig. Jaha, så här har vi motorn. En propeller? Är den för att kunna flyga i en nödsituation? Nej, det är ingen propeller det där, det är ju motorfläkten ju. Ah, tänk vad de hittar på. Ja, det är nya tider nu. Den här bussen har till och med GPS. Min yngsta hade det en gång. Vi fick bränna hans kallingar. Alltså, nej, det är sån här satellitnavigering, vet du. Man knappar in vart man ska i färddatorn och så guidar den hela vägen fram. Är det inte någonting som luktar olja här? Ja, vänta så ska vi kolla det då. Jo, jag tror att den måste komma ifrån... Vad händer om man trycker på den här? Alla fastnar där. Stackars Carl, vilken hemsk olycka. Inte nog med att han skadade händerna så han inte kan köra. Han blev av med skägget också.
De hittar polisongerna 20 meter bort. Så förskräckligt. Vilken tur att våra karar var där. Kära Gina, det är jag igen. En annan sak jag tror vi har gemensamt är... Jag skulle verkligen hata att hitta ett avskuret finger på min smörgås. Skulle inte du det? Eller har jag redan frågat det i brev 23, 24 eller 25? Åker du med ungarna eller vill du ha skjuts? Kunde vara kul att åka med ungarna. Nej, nej! Visst ja. Sofie och jag åker med er. Hej då! Blir Herman alltid åksjuk? Ja, tänk dig en aktiv vulkan på två ben. Tänk nu på att du inte har något lokalsinne alls. Använd satellitgrejen. Och var den visar så följ den. Tänk om du visar... Följ den. Ja, visst. Varför ska pappa köra bussen? Var det inte den här helgen han skulle sitta hemma och äta sån där äcklig ost? Om ingen hoppat in som chaufför hade den inte kunnat åka. Så pappa anmälde sig. Man ska alltid göra det rätta, även om det innebär besvär för en själv. Osten kan han äta nästa gång jag åker bort. Sätt på kanal 2, är du snäll. Tillbaka igen. Kan du passa Håkan och Per i helgen? Per och Håkan. Grillsås. Shh. Du skrämmer gamarna. Jag skulle gärna passa de små busfröna, men jag lovar hjälpa Rudolf. Tja, Anna tog väl inte livet av dem förra gången. Men hela helgen? Jag får väl betalt, va? Ja, så länge huset står kvar när vi kommer hem igen. Hur då kvar? Det ska finnas två unga vid liv när vi kommer hem. Det vill säga Håkan och Per. Inga utslagna rutor. Eller tänder. Och jag vill inte behöva leta upp en låsmed, en veterinär och en skärbrännare på en söndag som förra gången. Men gud, vilka krav man har då. Jag har matat in adressen till hotellet, så följ bara datorns anvisningar. Men tänk om någonting blir fel då? Följ bara anvisningarna. Ja visst, älskling. Majvor. Säg bara till om du behöver hjälp. Han behöver ingen hjälp. Jag är ju här. Och motorn har fått en duvning. Tanken är full. Luft i däcken och jag har kollat spolarvätskan. Det är ingen risk att den läcker, för den är slut. Tack snälla för att jag fick följa med. Tack, åh tack. Det var så lite, Stella. Jag vet det, men det är så skönt att komma iväg lite. Är jag söt? Här är skidorna. Är jag snygg? Ärligt? Här är pjäxorna. Kommer det vara många snygga karar där? Det vet jag inte. Vad är det här? Ett äktenskapsförord. Jag är ute för allt. Vad tror du? Det måste väl finnas en kyrka där i byn, va? Jag ser ut som en idiot. Åker vi snart? Du och...